Tjenare allesammans, det här är Oscar XQX Gaming igen. Vi är tillbaka till Oscar XQX Gaming för Noah sa att annars kommer han lämna mig om jag bytte bara för Hugo skulle lämna mig på Snapchat. Men jag måste varna Hugo att det är Noah som bestämmer, inte han. Men i alla fall, den här videon kommer handla om något sånt här. För jag hade sett på en av Melissa Frölichs videos när hon var 10 eller 11 år, där hon visade sina skolfoton. Och hon hade väldigt ljus röst än vad jag har nu, märker jag på mig. Och alltså, jag fick upp med en idé att jag kunde också göra en sådan video. Men jag har inte alla skolfoton tyvärr. Jag har de flesta, jag har typ nästan alla ifrån när jag gick på mitt dagis. Jag har typ alla därifrån, men jag har inte alla ifrån när jag gick i skolan. Bara när jag var, bara i nutid liksom. Men i alla fall, det som bara i slutet när de har kommentera något fint. Det går inte att kommentera. Jag vet inte om hon kommer stänga av kommentaren om någon kommenterar till henne. För att när jag klickade in på hennes senaste video så var det sproilansnytt jag kunde kommentera. Ingen hade kommenterat, det bara en like på den videon. Alltså, jag kom tvåa på alla likes. Och, eller jag menar, likers om man kunde kalla det. Och då testade jag att kommentera. Skitbra kommenterade jag. Nu vet jag inte riktigt om kommentarerna kommer försvinna. Där det står. Kommentarer har inaktiverats och det vet jag inte riktigt. Men i alla fall, jag tänkte gå igenom mitt liv. Och jag har till och med en bild på när jag var en liten bebis. Så det här är en bild på när jag inte var ett enda år ännu. Alltså, fatta fan inte hur jag kan. Jag har testat göra samma min som jag gör, men det går inte. Jag hade inga tänder på den tiden. Alltså, det går inte att göra samma min som jag gjorde på den tiden längre. Men det, alltså, jag kanske märker att jag klippt mig lite idag. Eller jag klippte mig igår. Men i alla fall, jag har lite kort hår här nere nu. Men här är en bild på när jag var 1 år. Och ja, alltså, det där är inte på ett dagis. Det är typ hemma hos någon eller något. Alltså, förra bilden var ju typ också hemma hos någon eller. Ja. Alltså, på den tiden gick jag inte på dagis. Så ja. Alltså, jag har en laminerad bild på min avdelning. Men där sitter utomhus. Det var inte skolfotot på det dagiset. Det var det inte. För att jag började ju på dagis när jag var typ 1,5 eller något sånt. Jag hann inte med på skolfotot. Så alltså, det där var en annan bild än skolfotot. Så därför kom inte självfotot med. För att jag var för ung för att gå på dagis på den tiden. Jag hade typ precis fyllt 1 år bara för jag förlorar i juli. Men i alla fall, här är en bild på när jag var 2 år. Och här har jag i princip börjat på dagis. Jag kommer inte visa de här bilderna alla med, för de är extremt barnsliga. Om jag kunde få se på allihopa. För att, alltså, jag kan inte riktigt förklara varför, men det är så jäkla barnsligt att kolla på med hela sin grupp eller klass eller vad man ska kalla det. Men så här ser jag ut. Så här såg jag ut när jag var 2. Det var lite som den där Hugo. Hugo Reimers som är min kusin. Han som var med i några av mina videos från mars och april. Från den tiden. Alltså, han är 4 år. Men alltså, jag tycker ändå han ser ut som, alltså, 2 år sedan då han var 2 år. Ser ut som det liksom. Liksom, eller, ja. Alltså, jag är väldigt lik honom.
Men nu ska ni få se på en bild från när jag var 3 år. Jag det gick jättebra med att göra en sådan väg genom mitt liv. Det tänker jag mig. Eller jag säger något väldigt konstigt ännu. Min hjärna ber mig säga någonting och så vet jag inte vad jag ska säga. Alltså, varför gör jag sånt? Men i alla fall, det är inte mycket att säga nu vad jag vet, men ni ska ändå få se på den här bilden. Det var när jag var 3. En fin stickad tröja skulle jag kunna säga. Min mormor hade stickat en tröja till mig och till min syrra. Vi var så söta i de där kläderna, men vi har inte kvar dem, de är för små. Och det här är en bild på när jag var 4. Och om ni undrar vilket dagis jag gick på, så är det alltså att Melissa berättar ju så också. Men alltså, vi bor ju långt ifrån varandra. Och det är att jag bor i Göteborg och hon bor någonstans nära Stockholm, skulle jag kunna säga. Eller ja, några mil därifrån. Eller någon stad i närheten av dem. Men det är väldigt stort, så man vet ändå inte exakt var hon bor. Det får ni se i hennes video som jag kollade på. Jag tror jag kommer länka videon i beskrivningen, men jag vet inte exakt hur man länkar en video i beskrivningen eller något. Men i alla fall, i början så bodde jag vid Olivedal. Men alltså, jag gick på ett dagis där som heter Röda Stråket. Och det gick ganska bra där. Jag vet inte exakt, men för jag var ju bara 1 år när jag gick där. Men det var bara ett enda år. Så alltså, i juni 2009, det var typ precis innan jag blev 2. Och ja, alltså då flyttade vi till Önnered. Och där bodde vi 11 år innan vi flyttade hit. Så det är huset ni såg i början av den här YouTube-kanalen. Dit flyttade vi när jag precis innan jag blev 2. Och det var jättefint, kunde mina föräldrar säga. Det var inte, det kändes mycket bättre än den där jävla lägenheten som de tänkte mig. Eller de tänkte sig. Och då började jag på ett dagis som heter Skattegårdsvägen. Och ja, jag har kvar det fotot, men jag vill inte ha kvar det. För att det är så barnsligt. Och jag vill aldrig mer se mina... Jag tycker det är så jäkla barnsligt att se på mina jäkla dagisfoton med hela avdelningen och sånt. För fan! Men i alla fall, det är... vet jag inte om det går att slänga. Jag tror inte jag får slänga dem för mina föräldrar. Men alltså, det gick inte jättebra på det dagiset, tyvärr. För jag jag kunde inte lära mig alla barnen så bra. Eller jag kunde några lärare lätt. Bettan, Monica och någon mer som jag inte kunde komma ihåg. Men jag bytte sen till Stenskärsgatan. Och alltså, det dagiset håller på att renoveras. Det är det dagiset jag går förbi när jag berättar om Kolla tjejernas historia. Alltså på den bloggen så går jag lite runt i, eller jag går en väg och så är det genom Önnered. Och jag, alltså ni kan typ känna igen Önneredskolan. Det kanske är därför ni vet redan att jag bor i Önnered. Men det är inte en, det är ändå inte lätt att veta. Först måste ni veta vilken gata jag bor på. Det får ni inte veta. För att, ja, men i alla fall. Det behöver jag inte säga återigen. Jag har sagt det många gånger. Men i alla fall. I alla fall. Där blev det jättebra. Och jag, och på dagisfotot så blev det så här. Det var ju för
faktiskt när jag var 4. Kunde jag nog sagt, alltså, jag började den när jag var 3. Men ja, jag fortsatte gå den när jag var 4, även när jag var 5. Och alltså det var då Lovisa började på dagis också. Men hon började på en annan dag, avdelningen, vad jag gjorde. Alltså andra 07 år eller något. Alltså deras syskon gick ju på samma dagis, eller på samma avdelning som jag. Både och, men inte Lovisa, det känns väldigt tråkigt. Men det är lärarna som bestämmer eller något. Kanske han den där Lars, han som satt inne på dagiskontoret hela tiden. Jag vet inte om han går kvar där. Men i alla fall, han gick ju där när jag var 5 år. Det kunde jag ju tänka mig också. Det var typ precis innan jag skulle börja skolan. Och nu har jag gått i skolan i 8 år. Om man räknar till nollan så är det ju att man har gått i skolan i ett... Jag har gått där 7,5 år nu. Men i alla fall... Så här blev dagisfotot, eller ja, det här är inte riktigt dagisfotot, det här är ett dagisfoto med både mig och Lovisa, bara för att vi hade inte det. Men i alla fall, bara för att vara cool så kan ni få se det här. Den här inte kommer ta en massa megabytes, men i alla fall, det här skolfotot var inget skolfoto. Det här är en bild på när jag var 6 år. Vi har inte det skolfotot. Nej, det har vi inte. Men i alla fall, det här är en bild på när jag sitter uppe på ett berg i någonstans. Jag vet inte exakt, men det var på Hisingen någonstans. Och jag vet fan inte var det var någonstans nu igen. Men jag såg ut så här. Nu har jag... klä på mig min keps och lite på min luva. Jag skulle nog se hemskt ut ifall jag hade på mig dessa solglasögonen ändå. Men i alla fall, det här gör jag bara för att jag ska vara cool. Men i alla fall, här är en bild på när jag var 7 år. Eller ja, de här kliar ju. Så helt enkelt, det här är inte heller skolfotot, utan det här är ugglar. Ja, alltså jag är klädd i liksom, jag är vinterklädd i solen. Jag vet inte om det är vinter då eller något sånt, men så här är jag klädd. Här är jag 8 år. Det är helt enkelt att jag kan minnas i huvudet hur gammal jag är. Hittar bra bilder och sånt och tar kort på dem och det funkar jättebra, men det här är ju i princip när jag det är nära där. Det var typ då Maja, min kusin, var en liten bebis eller något. Jag ser ut så här. Här är var när jag var 9. Här står jag uppe på en stenbumling. Alltså, det var länge sedan jag sa det ordet. Stenbumling. Alltså, det där fotot är väldigt fint det. Ni kanske känner igen mig. Det var väldigt nära när jag började med YouTube. För jag ser väldigt nära ut att vara 10 år eller något. Så här får ni se det. Det är nästan exakt samma som hur ni kanske känner igen Melissa. Hon började också med YouTube när hon var 10 år. Alltså jag kunde känna igen henne hur lätt som helst från när hon var 9 år. Men här får ni se det i alla fall. Som jag började med YouTube när jag var 10 år, så kan jag väl så tänkte jag att jag kan ju ta en screenshot på en av mina gamla videos från när jag gjorde videos på den tiden också. Så ja, jag gjorde en screenshot på liksom min video hemspråk, för det här ni kommer se när jag sitter i Näsutskolans bibliotek. Så voilà. Det här var när jag var 11, men den här bilden är inte tagen från YouTube. Den var faktiskt inte
Alltså den här bilden var faktiskt tagen från en video som jag hade på Google Fotos i runkning, som jag brukar kalla det. När jag filmar och inte lägger ut det någonstans. Det är bara på skoj liksom. Men i alla fall, den bilden ser ut så här. Ni kanske märker att mina bilder är suddiga ibland, men det är bara så kameran får behålla. Det är ingen webbkamera, för jag har aldrig haft det. Det är bara telefon eller iPad som det är taget från. Men så här ser bilden ut. Det var när jag var 12 år. Det var då jag gjorde mest med videos. Så att ni kan inte tänka er att jag gjorde väldigt långt avstånd mellan Oscar i sämst protest och 24 december 2019. Alltså det var jävligt långt avstånd mellan det där jag är. Det får jag nog berätta när jag reagerar på videos. Men i alla fall. Därifrån min YouTube-evolution. Den bilden ser ut på det här sättet. Som inte minst så har vi det här skolfotot. Det kom precis ut. Och det är när i min egen ålder 13 år och helt enkelt det är när jag använder keps. Alltså jag kan ibland inte känna igen folk som hela tiden använder keps när jag kollar i skolkatalogen, för man får egentligen inte ha keps. Men jag fick om jag ville, bara för min skull, det vet jag inte varför, men jag fick ändå ha det. Så här ser bilden ut. Jag är precis bredvid 13 och ett halvt just nu. Jag kanske ska kunna ta någon. Eller jag vet inte. Nej. Alltså jag växer i YouTube, så jag växer i YouTube, så ni får kolla mig ända tills jag blir 14 år. Och när jag redan blir 14 år, och så får ni gärna kolla tillbaka en video från när jag var 13 år, så kan ni nog se skillnaderna på när jag var 13 år och nu är jag 14 år. Så nu får det bra. Och hej då.